Så skriver evangelisten Sankt Lukas. I den sjätte månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nazaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef, och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad, du högt belånade, Herren är med." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Och då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria, du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son. Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i sjätte månaden. Ty ingenting är omöjligt för Gud." Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt." Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Man ska lyssna lite extra noga när änglar talar. För änglar har oftast viktiga saker att berätta. Och idag så har vi äran att få höra ängel Gabriel säga ett par mycket viktiga saker. Och det första som vi ska fokusera på idag är: var inte rädd. Det finns mycket som vi är rädda för. Man behöver inte tänka efter många sekunder för att komma på saker som man kan känna rädsla och oro inför. Det kan vara krigshot och naturkatastrofer, att det som händer där borta också ska hända här hos oss. Men det kan också vara rädslan att inte bli accepterad, att inte klara av sina tentor, att inte hitta någon att dela livet med, eller att man ska skratta åt en, eller att man inte ska bli älskad och omtyckt. Och den rädslan, den är verklig, och det är inget som man ska fnysa bort eller skratta åt. Däremot ska man lyssna till ängeln. Var inte rädd. Om det hade varit jag som hade sagt orden, då hade de inte varit till någon tröst alls. Eller om det är konungen i Sveriges rikesland som säger dem, eller statsministern, eller Barack Obama, eller Ban Ki-moon, eller Dalai Lama, då är de inte heller tröstrika och till någon hjälp. Så tack gode Gud att det därför är en ängel som säger. För änglar har bara en uppgift, och det är att förmedla budskap från Gud. Var inte rädd. Kan du byta ut Marias namn till eget? För orden från Gud via ängeln Gabriel är till dig. Orden sägs för att vi ska våga lita på att det finns en grundtrygghet i livet. En grundtrygghet som bär oss genom oro och rädsla. Jungfru Maria bebådelsedag som vi firar idag, det är en viktig hållpunkt för det där grundtryggheten i livet. För den här dagen som vi egentligen ska firas den 25 mars, firas just den 25 mars för att det då bara är 9 månader kvar till juldagen. Och det är ju alltid värt att fira. Det är lite sådär dagen före dagen, före dagen, före dagen, före dagen, före dagen. Men det är ändå inte riktigt så vi tänker. Utan det är ju för att en kvinnas graviditet är i normalfallet 9 månader. Och idag så når budskapet Maria om att hon ska få ett barn. Om 9 månader så kommer barnet. Och när Jesus föds så sker något som förändrar alla livsvillkor. För då blir Gud människa. Och Gud förenar sig så med mänskligheten att det inte finns någon plats eller någon upplevelse dit Gud inte når. Var inte rädd. För Gud är här hos oss. Och han vill
du ska lita på. Att du ska förlita dig på. Då kommer inte det leda till att du aldrig mer känner oro eller rädsla eller osäkerhet eller ovisshet. Och vad det nu kan vara. Men det berättar att mitt igenom den där oron och osäkerheten och rädslan och ovissheten så finns Gud med. Men om nu Gud finns i mitt liv, gör det någon skillnad? Kan man ju fråga sig. Vi lyssnar till ängeln en andra gång. Han säger, ingenting är omöjligt för Gud. Vi har ju en tendens att tänka precis tvärtom. Att det där, det går nog aldrig. Jag kommer aldrig klara mig ur detta. Alla är emot mig. Det finns ingen som kan hjälpa mig. Då säger ängeln, Gud via en ängel till dig. För Gud är ingenting omöjligt. På samma sätt som vi kan lita på att Gud finns med genom oro och rädsla, så kan vi lita på att det som för mänskliga sinnen och ögon tycks omöjligt inte är det. Vi hörde i episteln om Abraham och Sara. De som mänskligt sett inte skulle kunna få några barn. Eftersom Abraham, han var 100 år och Saras modersköte, det var dött. Men de fick en son. Och Maria, hon är också med om att Gud gör det omöjliga. För hon skulle ju enligt planerna få ett barn. Men med Josef och på det där vanliga sättet som människor gör barn. Men både Sara och Maria är med om att det som är omöjligt för människor är möjligt för Gud. Vi människor, vi låser så lätt in oss på olika sätt. Vi snärjer in oss i våra egna lögner och svek så att det till sist tycks omöjligt att liksom få någon reda i det där. Och vi kan låta andra människor bestämma vem och hur vi ska vara till den grad att vi till sist glömmer bort vilka vi egentligen är och vad vi egentligen är. Och vi kan förnedra oss själva och varandra så mycket att man till sist knappt vågar se sig i spegeln på morgonen när man vaknar. Och då kanske man tänker, detta är sista ordet om mig. Det är sån här jag är. Det här går inte att ändra på. Jag kan inte ändra på mig. Jag kan inte bättre och jag förtjänar inte bättre. Då säger Gud via ängeln, ingenting är omöjligt för Gud. Till den som tror att sista ordet om människan är sagt. I och med massmord i Syrien eller inlandsisar som smälter eller förnedrings-tv på bästa sändningstid. Till den som tror att sista ordet om en själv är sagt. I och med misslyckanden och snedsteg som man har gjort. Oss, säger Gud ja. Och jungfru Maria bebådelse. Jag har sista ordet om människan. Jag har sista ordet om dig. För mig är ingenting omöjligt. Så var inte rädd. I Jesu namn.